Mediebyrån podcast. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Mytpodden. Den här gången är vår gäst, strategimästaren Patrik från Mediebyrån. Väldigt välkommen. Tack så mycket. Vad är en basilisk? Basilisk är ett mytiskt väsen som väldigt många kan referera till sådana varelser som kan anta många olika skepnader. Var finns basilisken? Basilisken finns i hela Europa. Är basilisken farlig? Basilisken är livsfarlig. Vilka skepnader kan en basilisk ha? Basilisken kan bland annat ha skepnader av en monsterliknande tupp eller av en jättelik orm. Vilka djur flyr när de möter basiliskens olika skepnader? Om det är en tuppbasilisk så flyr ormar. Om det är en ormbasilisk flyr spindlar. Vad var den första basilisken för varelse? Den första basilisken var en varelse som kallas handskiftare. Vilket med andra ord är en varelse som kunde byta skepnad. Vad kan hända om ett djur har tagit hand om ett övergivet ägg? Om ett djur tar hand om en övergivet basiliskägg, så när ägget läcks så dör det djuret. Vad händer om man möter en basilisks blick? Om man ser en basilisk i ögonen så dör man en snabb och smärtfri död. Har basilisken något liknelse med ett annat djur? En basilisk kan ibland förväxlas med en kobra. Ja, det var allt för den här gången. Men kom ihåg, var försiktiga. Jag vet aldrig vilket kon som var sanning i den här myten.